Men det har varit väldigt roligt. Och roligt, om det inte är kul att göra film, då behöver man inte göra film. Verkligen. Om man inte har haft roligt någonting under den filminspelningen, då är det ingen idé att syssla med film. För då förlorar det syftet, i alla fall för oss, för mig. Man ska ha kul. Man ska skratta. Man ska leka lite. Det är då det blir som bäst. Kommer vi aldrig att filma mig igen, tror jag. Det är bara skit, helt enkelt. Det tog 2,5 timmar att balansera. Sen funkar det inte riktigt. För att kameran, jag tror inte att den är gjord för så tunga kameror faktiskt. Vi försökte strippa den så mycket som det bara gick, men det gick inte till slut. Den ville inte. Och det, även om det var fel på den eller om det var fel på oss, vi fick avbryta helt och hållet. Nu står vi utanför lanthandeln som vi kommer att spela in en scen tillsammans med Sture och Irma. Det känns bra. Det är första gången jag gör en sån här film, så det känns lite nervöst. Men jag är taggad. Kul att få testa på det här. Mitt uppe i filmen scen när flickan Agnes ska komma till, kommer och upptäcker Sture när han håller på och fifflar med en tavla in i en lada. Och vi håller på med lite olika inställningar och vi snackar om vilka vinklar vi behöver och vad vi behöver täcka in och sådär. Så ska vi avsluta med en master. Ganska långt ifrån så man ser hela scenen och ser alla förflyttningar och sådär. Jo, men vi hade ju en Red Epic MX som hade ett uttag till monitor som slutade funka. Så då hade vi en skådis som kände en som hade en annan Red-kamera som vi fick låna eller hyra. Så man kan säga att vi har gått ner, budgeten har gått ner, vi har en bättre kamera och vi har en extra dag. Hur kan det lösa sig på så kort tid? Hur hittar man en Red? Det där är ödet alltså. Hur gör man? Allt var emot oss och sen bara pang, så sa liksom filmguden något till oss och bara nej, ni ska få en bättre Red och ni ska få visa filmen på en biograf. Det börjar bli dags. Nu ska vi spela in någon festscen i en jättefin loge. Tror jag att de kallar det för. Lite oklart. Ja. Det här var den svåraste scenen, tror jag, som vi skulle få med. Där vi hade kanske 20-25 statister nu, men det blev inte bra från början. Vi låg en timme efter redan när statisterna började rulla in. De fick vänta 2-3 timmar innan vi kunde sätta igång med att ens börja rigga om i logen. Men jag tror ändå, när allting väl var klart, att de kommer minnas det här tillfället. Vi har fått mycket beröm mot alla odds. Jag trodde inte att vi skulle få det. Nej, han har inte varit här överhuvudtaget. Det var jag som gör.
Nej, backa en replik, Maria. Jag tar från Maria. Ja, Maria, varsågod. Den dagen lämnade vi logen trötta och härjade. 10 år äldre i utseendet. Det slutade alldeles för sent. Alla blev jättetrötta. Men inget bråk. Alla vi var för trötta för att bråka. Det var den dagen. Scen, typ öppningsscenen om jag förstått det rätt. Och då ska jag komma körandes på landsvägen och plocka upp lilla Agnes. Men problemet har varit då att jag inte har körkort och jag kan inte köra. Så jag fick en liten snabblektion av Erik. Och det har gått bra. Så nu kan jag köra och växla till 2. Jag tycker vi kör på det. Jäklar, så fiffa alltså. Ja men tjena, hej. Tjena. Hej, det är jag som är djurkillen. Ja, just nu spelar vi in en lite grann vid gården. Äsch, helvete, bryt. bryt. Min syster har ju haft hästar hos ett par som heter Dick och Nancy, som bor på en väldigt stor gård. En vansinnigt vacker plats. Ja, det var väldigt fint att vi fick filma där, för det blev fruktansvärt bra. Och vi fick väldigt mycket hjälp också av Ivan. Ah! Nej! Va? Visst är det farligt? Ja. Nej! Vi ska få ut en traktor. Men du! Ingen jävla bälte på. En fantastisk människa. Nu är tanken av att vi boxerar upp en traktor. Ivan är 12-13 år, tror jag. Väldigt hjälpsam. Han kan sina grejer. Jag tror han samlar på traktorer också. Myggor har ju en charm. Man vet att man är utomhus när man blir attackerad. Men bromsar, de vill dig bara ont. Och även om deras ögon är bättre än våra, så ser de bara svart. Aircraft. Det är flygplan. Landa här. De är stora som små fåglar. När jag ska stört landa så blir det så här. Det är nog närmaste ondskan man kan komma, tror jag. Ett djur som bara vill dig illa. Han skriker ju, då måste du skrika tillbaka. Okej, nu kör vi. Här. Jag också.
De är onda, de som tillverkar. DJI, de har tagit de värsta människorna på jorden och satt till att designa det här redskapet. Jag tror Julie satt i 3 timmar med den där. För det här var alltså en väldigt svår tagning. Vi skulle köra en one take, en väldigt lång. SAS skulle gå från ena ladan till den andra ladan i en tagning. Samtidigt som han skulle upp för trappen, in i logen, avbryta festen och sen hålla en monolog. Jag tror vi tog den här tagningen, vi hade satt en gräns på 7 tagningar. Jag tror det blev 14. Jag tror att Julle sov så här den dagen. Ledvärk. Smörja in sig med Voltaren. Vi hade ingen sån, tyvärr. Ja, det är fan det jobbigaste scenen jag gjort i mitt liv. Det är skitkul, sjukt kul, sjukt lärorikt. Men det är sån jävla persa sådana scenen. Så sjukt mycket att tänka på. Så, ja, det känns bra. Alltså vi lär oss ju vansinnigt mycket efter varje projekt. Vi växer i professionalitet och visionalitet. Vi alla är väldigt drivna till att få saker och ting bra. Och bra för oss är inte bra, utan det är över förmågan. Så om man lägger sig strax över vad vi är kapabla till att göra, då blir vi lite besvikna på resultatet, men resultatet blir bättre än om vi hade lagt aspirationsnivån utefter vår förmåga, för då hade vi kanske tagit det lite lugnare. Och det är farligt att göra. Men det har varit väldigt roligt. Och roligt... Om det inte är kul att göra film, då behöver man inte göra film. Verkligen. Om man inte haft roligt någonting under en filminspelning, då är det ju ingen idé att syssla med film. För då förlorar det syftet, i alla fall för oss, för mig. Man ska ha kul. Man ska skratta. Man ska leka lite. Det är då det blir som bäst. Jävla insats! Helt otroligt! Wow. Och Jonas är rapper! Jonas. Ah, det är brun!